De är kläckta. Någonstans finns de, kolla. Där. Oh, de är här, de är här, de är här. Kolla för fan. Hej, yo, YouTube. Välkommen tillbaka till video nummer 2 idag. I morse så släppte jag min 1000:e video på YouTube. Där vi går igenom mina bästa klipp och reagerar på det. Så kolla in den när ni kan. Men, Fortnite har uppdaterats. Jag har fixat lite patch notes, lite vad som har hänt. Och i denna video så ska vi gå igenom allting som har kommit och som ska komma i dagens update som har varit. Men innan vi drar igång videon, tumma upp videon som vanligt om ni gillar mina update-videos. Prenumerera och ta på ringklockan om ni inte redan gör det. Gillar ni mig och allt det där, använd Kevster under Support Creator. Det hjälper mig awesome mycket. Och kolla in Kevster merch. Vi ska hoppa in i game. Fortnite har uppdaterats. Ingenting har hänt på kartan, tyvärr. De har ändrat färgen på kartan som ni kommer se nu. Men annars är det lite ändringar med vapen. Det har kommit ett nytt djur. Det kommer komma ett nytt vapen. Och vi ska gå igenom allt i denna video. Så vi ska hoppa in i game nu, få lite kills och så ska vi prata igenom nya updaten och se om vi hittar lite nya grejer. Så vi hoppar dit. All right, så första blick nu när vi kollar på kartan så ser ni att de har snyggat till färgerna. Det här orangea var lite mörkt innan allt det här. Det här ser mycket snyggare ut om man kollar på minimappen alltså. Ingenting nytt verkar ha kommit, men vi ska kolla in nu och så ska jag berätta lite av grejerna som har kommit och som ska komma. Och så ska vi se vad vi kan hitta. När ni tittar på detta, det är påsklov för vissa. Så kan inte ni kommentera om ni har påsklov det nu eller om ni har påsklov nästa vecka. För nästa vecka tänkte jag att vi ska gå upp och köra tidiga streams, för då är det som flest har påsklov. Köra mycket custom games och lite annat kul så att det blir nice alltså. Vi ska landa nu, det har kommit en ny pistol. Ett nytt vapen som heter Junk Gun. Det kommer komma en bild med som ni får se. Undrar om den redan finns att hitta på kartan, det vet jag inte. Vi ska landa och kolla, se om vi kan få lite sköna kills med. Detta är ju mitt favoritställe på hela kartan. Inga vapen. Dör jag nu eller bara för jag säger så? Ja, ingenting. Nu är jag död. Vi kommer få hoppa in igen. Wow. Och en makeshift ser vi nu. Den har tre skott istället för 2. Oj. Makeshift har 3 skott nu. 2 är alldeles för lite alltså. Helt klart. All right, vi är in i matchen igen. Vi råkade ju dö där. Men makeshift shotgun som hade 2 skott innan, den har fått 3 skott nu. Jag tycker fortfarande den borde få mer skott, 4-5 skott alltså. Men 3 är bättre än 2, som man brukar säga. Vi ska landa nu, vi ska se om vi hittar lite mer. Vad är det där? Är det en ny boss eller? En ny NPC. Där sköt de, där är han. Vi ska se om vi landar nu. Kom igen då. Ja, vad har vi för kul här då? Och AR. Han sitter där, ser vi han eller? Visa dig! Här byggde de jättemycket YouTube. Vi ska gå igenom mer ändringar strax. Oj, flick! Vi kan kalla mig för Flickster. Vi ska kolla nu. Jag har ingen sköld nu så jag vill inte göra något dumt nu. Vi ska hitta en makeshift med och testa. De har tydligen nerfat makeshift eller primal shotgun. Alltså den var ju helt sjuk ju. Folk hoppar in i boxer och bara pushar alla som jävla puckon alltså. Nu vi dödar han. Han lootar nog killen nu. Vi ska se. Det är AR. Vi ska se vad makeshiften är. Det ska tydligen finnas. Lyssna nu. Dinosaurier, raptorer, säger man så på svenska. Raptors ska tydligen finnas nu. Så grisar, vargar och raptors. Bra aim. Aimet brukar sitta i YouTube. Det ska tydligen finnas raptors nu. Det kommer komma bild på det här. Bam! Kolla in den här bilden så att man ska kunna tama och ha med sig dinosaurier i Fortnite. Alltså riktiga dinosaurier. Så att om det ska komma denna patchen som har kommit. Men sen vet jag inte om de har pushat ut den så man kan hitta dem. Men vi ska kolla det alltså. Minis. Så raptorer ska finnas som djur alltså. Och det låter ju alltså ändå rätt ballt måste jag säga. Med dinosaurier. Det måste jag säga. Vi ska se om vi hittar primal shotgun. För jag vill testa om den har blivit dålig nu. För den var för bra innan alltså. Som ni vet så uppgraderar man ju vapen med bones och med mechanical parts. Oj. Bones och mechanical parts.
bara se. Nej. Man kan tydligen hitta bones och mechanical parts på marken nu, så man måste inte... Fan är han? Så man måste... Han är så låg! Åh, oh, kom igen YouTube, vi ska se om vi smäller han, sen ska vi springa vidare. Kom igen. Nej, vad hade han HP? Ja, vi kör igen. Okej, så YouTube, om ni hade satt dinosaurier på den här kartan, vad hade ni lagt dem? Vad hade dinosaurierna spanat enligt er? Vilka ställen hade ni låtit dem spana på för att liksom... Alltså, var ska man hitta dem alltså? För grisar och vargar spanar lite random, och man tycker dinosaurier borde spana på lite bättre ställen alltså. Vi ska ta den här och så ska vi döda guardianen. Så ska vi få primal. Den borde inte ha ändrats någonting, primal ja, är den. De är så dåliga pistolen. Vänta, kolla här nu. Vi ska se om vi siktar rakt på han. Den är så dålig. Ja, men vad fan. Den är så jävla dålig. Okej, så nu måste vi fixa heal. Tycker någon den där är bra, alltså makeshift? All right, vi måste heala. Vi har den här primal riflen. Den ska funka på samma sätt som förut i alla fall. Men i alla fall, gött med säsongens första update. Gött att de har löst primal shotgun och makeshift shotgun, så de är lite sämre och bättre i alla fall. Vi har inte hittat några raptorer, men de ska finnas. Och den här junk gunnen verkar spännande. Alltså, det verkar som att den kommer få skräp som skott. Och vad det betyder, det vete fan. Alltså, hur ska man få skräp då? Är det junk eller trasiga bilar med då, eller? Eller måste man liksom crafta det på något sätt? Vi ska se nu. Vi ska fixa lite grejer. Ja, där är någon farma. Vi ska dra Darre-taktiken. Vill ni se fler videos med Darre, eller? Här kommer han. Här springer han. Fan gör han? Ska bara pusha. Såja. Ricky my dude. Sorry för Darre-taktiken. Vi skyller på Darre där alltså. Ska se nu vad vi hittar här alltså. Vad är alla raptors då? Det borde ligga mer loot här eller? Det där var inte killen jag dödades loot eller? Nej. Här ja. All right. 2 kills den här rundan, inte mycket, men vi pushar på. Fan, vad hade raptorer spånat, tror ni, YouTube? På riktigt, alltså. Det känns ju som att det borde finnas något ställe här. Och just det, där borta fanns det så här raptorägg förut. Vi ska gå till raptoräggen och kolla om vi hittar någon. Vi ska gå till raptoräggen och kolla och se om det hänt någonting där. Det är sjukt att de vore där nu, alltså. Vi ska kolla. Oh, lama. Kung. Jävla jag YouTube. 1000 videos på kanalen. Jag hoppas ni har tittat in dagens första video. Den är nice är den. Och det var verkligen nostalgi att titta på det där. Alltså verkligen. Så bara fixa lite HP. Ska fixa lite HP man. Ja. Det var en låda där men vi ska ta. Sen ska vi kolla raptoräggen. Vi ska bara kolla hur fort den skjuter.
de skjuter inte lika fort alltså. De måste, de var helt tvungna att nerfa den alltså. Den var sköt för fort alltså. Vad fan var det raptögen fanns? Var det här någonstans? Var det där borta någonstans? Jag minns inte riktigt var raptögen fanns. Den jävla kyckling. Vänta, någonstans här ska raptoräggen finnas. Jag är säker. Antingen där eller så är det på den sidan alltså. Raptor eggs, vi ska kolla. Är det någon raptor här eller? Nej. Men i alla fall, även om vi inte skulle hitta de här raptoräggen så finns de. De finns, eller de ska komma i alla fall. För att de har gått ut med det och time to hatch. Så att det kommer komma dem. Vi ska bara se om vi hittar dem alltså. Jag minns inte vad raptoräggen var alltså. Det är bossen. Här ja. Här är raptor. Okej, så tydligen vad jag hittar på Google är att raptors spanar nära. Kolla här, de är kläckta. De är kläckta. Någonstans finns de, kolla. Okej, så de måste finnas på kartan. Det står att raptors borde finnas någonstans där raptoräggen fanns, så att de ska finnas där någonstans. Det står också att om raptor ser en så kommer de skrika för att ropa på sina andra raptorpolare. Om man har hunterklok eller kött så kan man, vad heter det, tama dem. Så vi ska se om vi hittar det i denna video. Annars så kommer det komma någon annan video. Nej, vad sjukt att de har blivit crackta äggen alltså. Ska se. Vi ska se om vi kan få en annan position. Så dumt att fightas. En annan high ground alltså. Fan alltså. Vi måste ju hitta en raptor. Där uppe är han, ja precis. Vad tror du om det här är, eller By Sims? Vad gör han? Han var sjuk. Såg ni eller? Fan, gjorde han träffa mig två gånger. Ägd. Det är så man äger någon. Det är så man äger någon, YouTube. Vi ska se nu. Raptor har kläckts alltså. Mm. Och de finns på kartan, men de är nog rätt svåra att hitta skulle jag tro. Sköning, YouTube kommentera RIP, vad fan han nu hette. Ah, du kan fall damage, jävla klåpare. Bra loot, thank you. All right, så. Jag vet inte om det finns någon karta på var sådana här raptorägg finns, men de ska ju uppenbarligen finnas, alltså. Ja, det finns karta på det. Jag kommer att slänga in en bild på var raptorer spånar. All right, men så kommer vi... Så vet ni vad ni ska leta i alla fall. Wow, det finns inte någon nära mig nu då. Ska se. Vi har bäst loot i alla fall. Wow, de spanar där bara. Vi ska hoppa in en till match efter det här och så ska vi bara se om vi hittar raptorerna till videon. Det vore så kul att se dem direkt alltså. Ni som har plugg och allting. Nu bara ser vi vad de är. Få lite information bara och sen så pushar de och sen så vi kolla på raptorerna. Oj ja, YouTube. Exakt det jag ville göra. Exakt det jag ville göra.
Kan vi göra så på sista med eller YouTube? Han kampar någonstans. Det där var han, det var han, det var han. Jag sköt ut han i stormen. Nu kommer han. Se om vi kan pumpa han. Åh, oh, han kan vara som campis. Oh, cracked. Undrar om han visar sig. Jag vill smälla. Jag vill dra en 360 till hans nylle. Okej, kolla denna. Detta är vinna eller försvinna YouTube. Nej. Oho, den var snygg. Kom, kolla nu. Alright, jag ska hoppa in och kolla på raptorerna. Vi kan göra fegis alltså. Alright, som du ser på kartan här då så finns det flera olika spawns med såhär dinosaurieägg. Vi ska kolla om vi har så tur att hitta någon i slutet av videon. Det hade varit så kul att se dem. Här uppe på berget, runt om berget ska det finnas tre stycken ställen med såna här dinosaurieägg alltså. Sen vet jag inte om vi lyckas hitta dem alltså, men det vore sjukt. Dem, tror jag. Där! Oh, de är här! De är här! De är här! Kolla för fan! Kolla! YouTube! Kolla dinosaurier! Oh, jävlar! Jag måste fixa ett vapen. Jag måste fixa ett vapen innan vi tar dem. Där är en till jävel! What the fuck? Se inte mig. Åh jävlar. Åh jävlar vad de var bra eller. Oh my god. Dinosaurier har kommit. Spring. Fort som fan. Okej, här låda. Och vi ska försöka tejma dinosaurier. Vänta, vänta, vänta. Okej, okej, okej. Åh, han kommer, han kommer. Okej. De har inte så jättemycket HP. Och de ger två kött. Okej, okej. Två kött. Vi ska se om vi kan tamea en. Vi ska bara testa. Det här är slutet på videon. Så hoppas ni som har tittat färdigt. Ända hit. Vill jag att jag vill att ni kommenterar er favoritdinosaurie. Min är nog. Min är nog. Åh, oh, tame. Åh, åh, åh. Tame, tame, tame. Nej. Åh. Nej, han inte. Han var inte på mig. Kommentera era favoritdinosaurier. Och jag hoppas ni gillar den här lite. Prata lite. Prata om update-videon och allt det där. Har ni tittat så här långt, kommentera det. Prenumerera. Kolla in allt annat där borta. Och så dinosaurier alltså. Fan vad coolt. Vi ses i nästa video.